Hallå, hallå. Då ger vi oss på kursmän 4, funktions- och systemtest. Så det vi kommer fortsätta med denna veckan är att testa vårt system, både backend och i det här fallet även frontend. Vi ska titta på lite olika verktyg. Ett assertion library som det heter, alltså ett bibliotek för att skriva assertions, det vill säga jämförelser mellan förväntade resultat och det resultat vi får. Det heter Shy, det som jag kommer använda i mina genomgångar. Och sen kommer vi titta på ett verktyg som heter Selenium för att köra funktionstest i frontenden. Andreas har redan lagt upp en video i YouTube-spellistan som handlar om funktionstest i frontend, så den kan ju vara trevlig att titta på om man, när man ska jobba med den. Så jag kommer fokusera på Shy och Shy HTTP som en modul till Shy, så vi kan anropa hela vår server på samma sätt som en klient skulle anropa servern. Så det, vi kommer inte skriva jättemycket kod den här gången förutom den koden som vi då skriver till vår tester. Och sen får ni ju skriva igen som vanligt. Jag tänkte jag skulle visa det som en del av lagerupphit. Jag har skrivit rätt många tester. Jag har till och med förra veckan skrivit om en del av de testerna. Och vi kan titta lite på hur det ser ut. Till exempel de testerna som testar att man kan logga in och så, som vi har som vi ju har i, även i de här uppgifterna i ramverk 2. Så om vi tittar här så har vi ju, jag har en rätt platt katalogstruktur, så jag har bara modeller. Och i den där har jag då en auth-modell som tar hand om inloggning, autentisering, registrering av användare och så vidare. Sen har jag lite med API-nycklarna och så. Och sen har jag motsvarande under test har jag så en auth-test som helt enkelt testar själva autentiseringen. Så det man kan säga det är ju att vi importerar de olika modulerna, Shy, Shy HTTP och sen server som är själva appen, så den hämtar egentligen bara in app.js som gör den där vi exporterar server ifrån. Sen hämtar vi in ett bibliotek, en del av Shy, som heter Should. Det är de här assertions som vi vill ha. Och sen sätter vi helt enkelt igång med att använda modulen. Vi hämtar in vår databas. Och sen sätter vi igång med huvudmodulen som kommer leda till en rubrik i vårt output som då kommer heta auth. Och sen finns det ett rätt smidigt sätt. Det är att man kan utför sådana här before actions. Så den här kommer att köras innan vi kör några andra tester. Och det jag gör här det är att jag tar bort API keys, jag tar bort users från min testdatabas. Jag vill liksom börja om. Jag vill ha en tom databas när jag börjar med det här. Sen har jag en underrubrik, describe, och då kommer jag då få routen som jag vill använda, get API key. Och sen ser vi här att jag beskriver ett, det här kommer ju från Mocha, att jag vill det jag vill testa. Här kan det vara jättebra att skriva bra beskrivningar så man vet vilket fall det är man ska felsöka när något går fel. Så det som jag beskriver här är att should get 401 as we do not provide an email address. Jag vill testa vad händer i systemet när jag inte det ger en e-postadress med i mitt anrop till get API key. Sen har vi ett testfall där vi should get 401 as we do not provide a valid email address. Och sen har vi should get 200 happy path där vi skickar med en e-postadress och den är också en godkänd e-postadress. Så vi har i det här fallet tre testfall som testar samma sak men med olika inparametrar.
Och sen ser vi hur vi kan använda vår shy should här. Så vi har res should have status 401. Vi vill alltså att vår server har skickat tillbaka statusen 401. Vi ska ha res.body, det vill säga svaret vi får från servern, body-delen av det svaret. Should be an object, eller add object, kan till och med ändra till an object om man vill. Så vi vill alltså kolla vad är det vi får tillbaka som body. Vi vill att det här ska vara ett objekt. Och vi vill att res.body.errors.status ska vara 401. Så vi kollar det som vi får tillbaka från servern. Det skickas tillbaka ett errorsvar. Även det objektet ska ha 401. Så det är det sättet man bygger upp systemet på. Eller testarna på. Sen tittar vi på det här testet där det går bra. 200 happy path. Vi skickar in precis de argumenten som är tänkt att ska skickas in och allt ska gå bra. Så där vill vi ju ha status 200 tillbaka. Vi vill att body ska vara ett objekt. Vi vill att res.body.data ska vara ett objekt. Och vi vill att res.body.data ska ha en property som heter key. Och det är ju då vår nyckel som vi sen sparar i en variable så vi kan använda den sen när vi ska göra olika saker med API:t. Så res.body.data.key. Och sen anropar vi done att det här testet är klart. Låt oss titta på hur det ser ut när vi sen kör testet här. Vi kan först skriva ut, eller vi kan öppna package.json här. Här, package.json. Jag har ju tre saker som är kopplat till test. Jag har pretest, det vill säga det som ska hända innan testarna körs. Där resetar jag testdatabasen, jag rensar, tar bort den och skapar den på nytt. Sen kör jag testkommandot. Och där kör jag ju med Istanbul och med Mocha som kör vår tester och sen använder det sig ju i sin tur av av Shai för att köra de här sessions och för Shai HTTP för att köra själva anropen och sen har vi posttest som ju kör ESLint. Så det är de tre sakerna som händer när vi kör NPM-test. Så låt oss köra det. Nu finns det en hel del testfall i och med ett skapligt stort system. Så det kommer att ta en liten stund. Men den rullar på. Och vi ser att vi testar de olika filerna. Jag har ju kört, jag har 104 tester för det här systemet. Så det är jättebra och vi ser vilken coverage vi har för det här. Och med tanke på det här integrationstester så testar det ju verkligen det som även ett själva, vad ska man säga, en klient skulle anropa vårt API och det är det vi vill på något sätt. Och man kan ju också då se coverage, man kan se alla de här bitarna precis som vi har varit vana vid sen tidigare. Så det är ett sätt att göra det på, att använda Shai HTTP tillsammans. Och sen ser vi ju hur vi gör de andra testerna vi har med register mot post. Där kan vi använda, istället för som vi gjorde här uppe, använder get-funktionen så använder vi post. Vi skickar med user som vi definierar ovanför. Skickar med det. Den body vi skickar med till vår server. Men annars så fungerar det på precis samma sätt. Men när man använder post och send. Så där finns ju en hel del tester. Använd gärna vår API. Report för att få inspiration. Där skriver en hel del tester som man kan titta på. Och en del följer samma struktur som det som ni ska skriva. Så det ligger ju här på github.com, jämfölj in och order API. Har ju precis genomgått en lite större omskrivning.
till en ny databasstruktur. Så det kan även vara lite spännande att titta på commit-historiken där och se hur jag löste vissa saker. Så det kan vara trevligt att titta på. Sen en liten sak. Kommer genomföra ett 3-veckorsupprop nu i slutet av veckan. Och de som har lämnat in kursmandat, de får generell dispens till fredag den 1 mars. Och där kontrollerar vi då att kommun 02 är inlämnat. Mikael har skrivit ett litet foruminlägg om det, så man kan titta där om man något man undrar. Så på fredag kollar vi kursmandat 1 och sen fredag den 1 mars så kollar vi kursmandat 2. Men det brukar vara. Lycka till med kursmandat 4. Titta gärna igenom Andreas video om Selenium, funktionstest av frontend. Det är nytt för i år. Så kan det bli spännande. Se hur ett sånt system fungerar. Sen är det ju Chai HTTP för backenden. För att skapa integrationstester där. Vi kommer även i Selenium-uppgiften testa på att göra lite use cases som vi har kallat det. Så det ni ska göra det är att skapa 3 stycken simpla use cases. Och sen skriver ni Selenium-test för att testa dessa use cases. Till exempel användaren ska på första sidan kunna trycka på en länk för att se redovisningstexten för kursmandat. Så det behöver inte vara några avancerade use cases. Men ni kan ju göra 2 hyfsat lätta och sen kanske utmana er med en sista som blir lite mer avancerad. Lycka till med kursmandat 4. Hojta till i chatt och forum om det är något som är konstigt eller inte som det ska vara. Andreas kommer svara på Selenium och jag kommer svara på Chai-frågorna. Lycka till!